Välkommen tillbaka till en helt ny video på kanalen. Idag befinner jag mig inte i Sverige. Jag befinner mig faktiskt i Tyskland för att jag ska göra massa roligt här. Jag är här i 2 dagar. Jag bokade den här resan väldigt, väldigt spontant. Men det blir jävligt kul faktiskt. Se någon annan miljö. Jag har aldrig varit i Tyskland, så det här är ett helt främmande land för mig. Men jag hoppas att ni är taggade på att se mig här i Tyskland. Och jag vet inte vad jag ska göra faktiskt. Jag vet att det är deras nationaldag imorgon, så då är det en röd dag. Det är lite knasigt för att söndag är också en röd dag. Men idag i alla fall inte en röd dag. Vad fan är motsatsen till en röd? Är det en vit dag? Jag ska bege mig till hotellet nu och sen så tänkte jag att ni får följa med på hela dagen. Jag kanske ska koppa lite, så glöm inte att lämna like på videon. Prenumerera också gärna på kanalen, för jag vet att det är jättemånga som kollar som inte prenumererar. Så om ni inte vill missa en enda video som jag släpper i framtiden, klicka på prenumerationsknappen, klicka på notifikationsklockan också för att få notiser när jag släpper videos. Excuse me, a question. Pardon? Ursäkta? Excuse me? Do you have to have face mask when you go on the streets? Sie müssen einen Mundschutz in der Stadt haben. Aber ich? Si, si, yeah. Nein, it's okay. Oh, okay, okay. Oh, I thought I have to have it. Okay. Okay, I can take it off? Nine, this? Nine corona. Si, ah, good. Shit, vad skönt. Ja, men här hittar man lite saker där. Lite Palm Angels, lite... Ja, det här är inte mitt favoritmärke, men lite Off-White. Det här var typ fet, alltså. Jävligt maxat man kommer känna sig när man går ut med en sån här rock. Den finns ju kortare också. Ah, shit. Den ska jag testa. Och den här, men det här känns lite... Jag vet inte, det är någon ny så här Palm Angels tracks. Det är för mycket tryck på ryggen och sånt där, alltså. Kör en hel sån här dräkt. Det hade varit helt galet att jag hade sett ut som en fucking... Jag hade sett helt galen ut. Dock, man ser lite ut som typ så här, kanske en hotell... Han som står utanför hotell och släpper in en liten butler typ, alltså. Okej, här har vi det. Alltså jackan, nej. Det här är riktigt så här hotelldirektör, alltså. Men jag hittade en tröja. Det är så jävla skönt material, alltså. Det här var helt... Ja, det var jävligt bra material, alltså. Lite dyr kanske, den kostar... Just det, jag kanske har dagens outfit. Men den här tröjan kostar 479 euro, tror jag. Och det blir typ så här 5,2 med dagens valutaomväxling. Men vi kör dagens outfit. Caps, mitt egna klädmärke, kommer finnas länkat i beskrivningen. Ja, det här är inte min outfit, för fan. Jag har en Palace hoodie och en Gucci rygga. Levi's byxor, Turbo Green Jordans, lite smycken. Det är dagens outfit som jag har, som är mina saker. Men, alltså det som jag gillar med den här, det var att den hade sån här liten lila grej också. Lila är nice färg. Okej, helt ärligt, jag börjar inse en grej. Shopping är fan ingenting förbi, alltså. Det känns som att allting är så jävla tråkigt. Det bara står så här. Och white, stort som fan. Bara inkorporerade de sakerna som jag testade. Men på allt annat, alltså det känns så jävla tråkigt. Men jag vet inte. Allting är skittråkigt, allt kostar svin mycket pengar. Man kan hitta så jävla mycket snyggare pengar eller saker. Man kan hitta så mycket snyggare saker för det pengarna man lägger liksom. Men jag ska kolla vidare. Just det, jag har inte berättat om hur det ser ut. Eller jag har inte filmat runt någonting här ute på gatorna liksom. Men jag skulle säga, alltså det känns som att vara i London, helt ärligt. Alltså det är lite Det är inte lika stora byggnader som i London, men det är så här stora gator, stora korsningar. Ja, det känns verkligen som att vara i London, men det som jag fått höra också, det är att alla så här nice shopping, alltså så här lite mer vintage, lite mer så här, ja, men lite mer nice shoppingbutiker, inte bara Valentino och alla sådana här liksom bara märken, ligger så jävla separat från varann i... Varför blir det? Nu behöver vi inte ha mask. Ah, shit. Jävla skönt att vara ett av den. Nej, men allting ligger så separat från varandra. Så det blir väl ett litet äventyr. Okej, ta tillbaka allt jag precis sa. För att jag befinner mig inne på Dior. Och jag har precis gått tillbaka. Nu hänger min jävla laddare ut i fickan. Snyggt. Fashion. Nej, men jag har precis gått emot allt jag har sagt. Med att jag inte gillar märkeskläder och sånt där. Men jag var tvungen. Jag var på riktigt tvungen. Så nu har jag köpt... Jag kommer inte visa förrän jag kommer tillbaka till hotellet. Men det här är det sjukaste jag köpt i hela mitt liv.
Alltså det är så jävla nice. Jag vet inte om jag får filma. Det är därför jag står i omklädningsrummet och filmar. Men alltså det som jag har köpt, alltså jag är kär på nytt. Jag är på riktigt kär på nytt. Jag ska gå och betala nu, men jag filmar det sen. Sen kanske det blir lite mer shopping också, vi får se. Okej, här har vi. Aj, vad nice att alltså, jag behöver inte ha munskydd. Fan vad nice, shit. Jag är fattig nu, vad fan. Det var hela min YouTube-lön. Nej det var det inte, men nu måste jag dra och käka. Och det lär väl bli någonting lite billigare. För att jag spenderade precis, jag vet inte hur mycket pengar de drog, men 990 euro, det lär vara typ så här 11 000. För euron är så jävla hög just nu jämfört med kronan. Alltså det är ju fan. Ah, det där är knas alltså. Det där är riktigt knas. Varför betalar jag så mycket för? Jag får säga alltid när jag handlar någonting, när jag är med i butiken, då är jag skitglad. Men sen så fort efter får jag ångest. Jag får så mycket ångest efter. För att jag känner bara så här. Jag hade kunnat köpt så mycket för de här pengarna. Jag hade kunnat fan köpt en gammal bil på Blocket typ alltså. Inte för jag körkort, men jag hade kunnat betala mitt körkort. Men nej, istället så går jag till Dior och handlar. Nu känns det som att jag är på en riktigt såhär, det heter rostbratwurst, currywurst. Det blir nog gott, hoppas jag. Tjena. Jag vet inte vad det var, man. Fan vad stelt det nu, shit. Nu är det upp till bevis, en riktig wurst. Kör vi, såhär ser det ut. Spännande. Smakade blötkorv alltså. Det är nice. Jag har teleporterat mig till, vad heter det? Östberlin tror jag att jag är just nu. Jag har gått i 50 minuter från mitt hotell. Jag har sån jävla håll, alltså det är helt otroligt. Alltså min mage kommer sprängas. För det gör så jävla ont. Jag är så törstig. De ser inte kort på någon jävla butik här heller. Så jag vet inte vad jag ska göra. Men nu är jag på väg till någon sån här butik där man ska plocka en massa kläder, så här vintage. Och sen så ska man väga ut tror jag. Det är i alla fall det jag uppfattat som. Och det här ska tydligen vara en skitnice butik. Jag hoppas det, vi får se ifall det var värt den här promenaden. Det var en jävligt så här cool stadsdel i alla fall. Så det kanske, alltså det är värt liksom. Det är nice att se andra delar av stan än att bara se det här shoppinggatan. Det är för fan, det är inte så roligt alltså. Sånt här är lite mer nice, kolla på det här liksom. Det här är skit nice. Det är väl lite gamla stan. Nej, sa det typ. Pauls butik var fan en liten besvikelse. Och alla butiker som låg på den gatan. De hade exakt samma kläder. Det var så här gamla vita Adidas t-shirts typ. Med lite så här lökringar. Alltså de hade några snygga saker men inte så här, ingenting för mig liksom. Så nu, ut och vandrar ännu. Jag har gått 15 000 steg idag och klockan är 3. Det är fan mycket alltså. Och jag hade fan kunnat klara att gå 100 000 steg. Nu ska vi köpa något att dricka på första matbutiken jag ser i hela Tyskland. Nice. Shoppingdagen fortsätter och ett nytt inköp. Fan alltså det är svårt att hitta i en stad som man aldrig har varit i. Det är jävligt svårt alltså. Men jag gör mitt bästa. Bortsett från att den här resan bara har handlat om shopping hittills, så är det någonting roligt här. Olof Palme palatset. Jag vet inte vad det heter någonting, men det är aquarium. Spännande, jag ska i alla fall be mig till hotellet. Jag har shoppat lite mer här också. Jag har köpt 3 saker idag faktiskt. Och det är bra alltså. Grejen är, jag behöver inte köpa mer. Jag har mitt egna klädmärke, jag gör mina egna kläder liksom. Det räcker så alltså. Om du vill köpa mina egna kläder, som till exempel den här kapseln, kommer finnas länkat i beskrivningen. Men jag ska be mig till hotellet nu. Och sen så hade jag tänkt att visa upp allt som jag har köpt så att ni får se det. För det är fan inte för att säga någonting. Jag handlar för typ så här 15 000 spänn idag. Så det har ändå blivit, det blir lite pengar alltså, som spenderat. Så det är inte aningen om den nya nivå kanske. Men eller att man hotrar nivå. Den är bra. Dags för en liten haul. Eller hål, haul eller vad det heter. Vi börjar med ett par Jordan som jag köpte 2 dagar innan jag åkte. Jag tänkte att jag kan visa upp dem. Jag visade dem lite i början på videon. Men här får ni se dem lite bättre. Det här är ett par Turbo Green heter de. De är riktigt feta faktiskt. Jävligt clean. Dock inte jätteskön att gå, inte om man går. Jag har liksom gått 23 000 steg och klockan är 7 nu. Det är helt otroligt. Och jag landade liksom 11, vad fan det var. Kom till hotellet 12.
Så på 7 timmar har jag gått 23 000 steg. Och av de tiderna, av den tiden så har jag åkt Voi i 1,5 timme. Så mina fötter är så jävla, alltså 23 000 steg att gå. Det är liksom, det är mycket, jag ska inte ljuga, det är jävligt mycket. Men där är i alla fall ett par skor som jag har köpt nyligen. Jag betalade lite mindre än vad de går för, men de är väl värda 6-7 000 skulle jag nog gissa. Riktigt bra skick också, skitfet. Och sen så drog jag till Sneakers and Stuff. Den svenska stoltheten som finns lite överallt i världen. Det som jag märkte med Berlin också, det är att alla butiker ligger så jävla långt ifrån varandra. Alltså det är så långt mellan varenda butik. Man får panik. Och speciellt om man inte hittar det heller. Man vet inte vad man ska göra. Men det är i alla fall en jävla, alltså det var lite roligt faktiskt. Kanske inte jättebarnvänlig, men så där ser det ut. Det är en tjej på baksidan. Bara en skön tröja i garderoben liksom. Nice, svart, rosa, vit. Skit nice. Det är det t-shirt. Och den här köpte jag på Arket. Det här är också, det här känns som en jävla skön i vinter. Det var rea på den här också. Jag tror jag betalade, jag kan kolla på kvittot, 53,91 euro. Här har vi tröjan i alla fall. Den är typ så här mintgrön. Jag tror inte helt så. Fan, det märker jag nu. Vad är det för jävla sammanträff? Det tänkte jag inte på. Shit, vilken match. Bam. Och den är jävligt skön också. Den är inte så mjuk som man tror att det ska vara. Men den är inte hård heller som många andra. Sen kanske man inte ska ha en svart t-shirt under om den så här syns. Men själva tröjan i sig, riktigt skön. Bara skön att ha liksom. Och Arket har jävligt bra kläder, jag ska inte ljuga. Men nu, alltså jag går ut med en massa små brickor också. Nu kommer vi till det sista. Inte där. Här har vi det. This motherfucker. Ajajajajajajaj. Okej då. Woo! Här har vi den. En Dior overshirt i helt monogram. Alltså hela i monogram. Riktigt jävla fet. Den fick jag betala 12 000 kronor för. Värt det eller inte? Kanske inte, men nu har jag den, vad fan ska jag göra liksom? Jag ska visa hur den sitter på också. För den här är fan, den är riktigt fet alltså. Kommentera vad ni tycker om den. Är det värt 12 000 eller inte? Den här videon borde i alla fall få 12 000 likes, för jag spenderade 12 000 kronor på den här jävla jackan. Nej, 15 000 likes, för det var så mycket som jag, nej det är mer så. Hur fan jag spenderade, hur fan fick jag 15 000? 12. Pengar spelar ingen roll, fuck it. Med 15 000 likes vill jag ha på den här videon. Så jag gör en ännu sjukare shoppingvideo nästa gång. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon i alla fall. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det kommer många videos, eller det kommer en till video här från Berlin som ni inte vill missa. Den är jävligt fet alltså, den kommer jag filma imorgon. Jag vet inte, den borde vara fet alltså, den borde vara jävligt bra alltså. Så lämna en like på videon, kommentera ifall ni vill ha fler shoppingvideos och prenumerera på kanalen, så ses vi när vi ses. Motherfuckers.